Vad säger de? Och så tar du den. Kom. Och så tar du den. Ja, kom då, vi går framåt. Och så försöker du reda ut. Vi är ute och går i Tjeckminskas vildlandet, skogen. Felix, Ida. Vad ska vi? Mimmo och Totta. Mimmo och Totta, ja, här är de. Kom. Vi ska... Totta med rätt band och Mimmo med grön. De är... Valparna är 2 månader gamla. Det här är sommaren 2014. Idag, ska vi se, det är tisdag va? Onsdag. Onsdag, vad är för datum? Det är den 17 eller 16. Nej, man knuffar inte det. Ja, 16. Onsdagen är 16 juli 2014. Felix, har vi här. Så här, det här är Felix. Felix är tonåring och Ida blir snart tonåring om 2 år. Och sen har vi våra 2 fina valpar här. Som vi fått att gå där. De springer efter mig. Wow! Okej, men förlåt Ida, förlåt. Förlåt, om ett år då. Och så här ser det ut i skogen. Väldigt vackert. Här har vi Tjeckminera för oss. Kan man pissa här? Ja visst, vänd. Ta inte början där. Nu kommer de där och lägger sig. Nej. Men där som inte kommer, de kommer att bli klar. Kan du ta det? Där borta har vi internationella motorvägen. Längst ner på slätten. Kör förbi. Där vi står just nu så var det ju en bergsnalle som de har grävt ur här för jord som man gör tegel av. Lite längre ner ser vi en dalgång, det är dit vi ska. Där möts 2 bäckar, en som är varm och en som är kall. Och där ska bebisarna få dricka lite vatten. Där har vi dem. Just det, de heter Zeta. Ja. Vart ska vi? Vi ska ner till den här dalgången där nere, du ser den här vägen. Det är inget vatten här. Jo, men det finns vatten där nere. Så att... Var är de? Mommy, Mimmo. Var är den andra då? Ja, där! Han står vid mina fötter! Nej, det var... Oj. Jag bara letade efter honom, så var vi... Oj, alltså, han såg att han sniffade på mina tår där. Eller för... Titta, nu får vi ta dem i, nu går vi här. Ta dem i händerna nu, bägge två. Så att jag tror att det finns massa djur här de kan bli rädda för. Så vi går ner, vi följer den här. Kan du ta den här? Ja, vi följer den här gången här. Och ser ni något djur som blir rädda för, så är bara spring bakåt. Nej, håller vi för ögonen. Ja, precis. Det här är en kostig kanske. Det är en massa kossor som har gått. Nej, ingenting. När ni går med mig så behöver ni inte vara rädda. Det är älgspår här. Nej, det är kospår. Kossor. Va? Kossor. Ja, håll i er här då. Det är lite brant här. Här hade varit kul att se dem. Ja just, de har rulltat ner. Va? Ja, de har rulltat ner. Kan man släppa dem nu? Nej, inte här. Tills vi kommer ner på... Vänder ni hit? Nej, jag vet inte. Vi ska väl gå ner dit och tänka...
Vi är ute på lite expedition, upptäcktsfärd för Felix. Klarar du av det, Ida? Så, nu får du sträcka på benen. Ta det lugnt, jag har inte bråttom någonstans. Bra, ta Felix, ta upp honom nu igen. Nej, ta upp honom här. De kan bli rädda och springa iväg, kan vi aldrig hitta dem här sen. Titta, här har någon gått. Vi går den här vägen. Nu går ni efter mig, va? Nej, det var... Ja... Ja, vi får tvätta din t-shirt då, Ida. Fästingar finns inte här, inte den typen av fästingar är farliga i Sverige. Jag har aldrig hört talas om det. Konstigt nog så finns de inte här där det är varm. Men de finns där uppe i Sverige, det är kallare, konstigt nog. Kan vi gå upp här kanske någonstans? Jag tänkte att det är lite svalare. Ja. Titta, här har vi en ny gång. Titta, sköldpadda. Kolla. Det är riktigt. Akta, han är nog lika rädd för oss som vi är rädd för honom. Eller han är nog rädd för oss. De ska få prata. Nej, lägg inte hunden. De blir rädda. Vi går bara för att gå runt den. Kolla. Ska jag klappa? Ja, gör det. Han går och gömmer sig. Han är rädd för oss. Han tror att vi ska äta upp honom. Låt honom vara i fred. Nu har jag sett en sköldpadda. Det är inte ofta man ser en sköldpadda. Nej. Gå nära varandra. Okej? Hopp, där har vi checkpin. Japp, då går vi neråt här någonstans typ. Kan vi dricka det där vattnet? Ja, kanske för 20-30 år sedan, men jag vet inte. Jag skulle inte våga göra det. Men vi kan stå i det. Oj, vi går så här. Nu gör vi en stig. Titta. Jag har gått här innan. Ja, någonting har gått här innan. Det här. Ni som har kort brallor, se upp för den här. Gå förbi den. Den här grejen sticks. Kom. Den här som jag... Den här är lång. Ja. Men jag går först. Jag går först före er. Vänta, stopp. Jag går före er. Okej. Okay. Varför?
Ja. Här har kossor gått. Där är floden, eller bäcken. Ser du anden? Titta, här är en liten... Där är en liten stig. Ser du världen? Vi har tur med vädret idag att det blåser lite kyligt, annars kan det vara jättevarmt. Hopp, nu följer vi den här lilla stigen här. Så kommer vi ner. Jag är lite stiga på våra lungor. Ja. Det var små valpar. Våda. Våda. Se upp det för den här. Den sticks. Är det här grodor vi hör? Lyssna! Och syrsor. Ja, jo, syrsor, men det är något annat... Se upp för de här sticks, de här... Där nere kommer vi ner till vattnet. Ska vi se om de är törstiga då? Kan man släppa den ut? Inte nu när vi kommer ner till vattnet. Ja, vi kan inte dricka det vattnet idag, men... Vi kan se så att det är lerigt här. Nej, vi kan inte gå ner där, för det är lera. Det kommer bli alltså, vi får gå ner neråt och hitta lite mer sand. Vi går på sidan. Gå inte där, du kan trappa ner i lera va, Felix? Det. Vi går den här vägen, följ med. Gå inte där själv. Felix? Gå runt så. Nej. Ja, jag går där, men... Risken är stor att du går ner i lera, säger jag. Ja, gå upp där då. Det finns en stor badbassäng där, Felix. Kan du bada? Är det där vi ska? Nej, det ska inte. Gå inte ner. Snälla, kan vi bada? Ja, det vet man aldrig vad som finns i den där. Då kanske en groda kommer upp och nyper i stjärten. Tänk om det kommer en krokodil. Nej, det finns inga krokodiler. Ja, hon ska få den när vi åker, eller? Men skulle hon inte klara av engelska? Jo, men hon ska ju lära sig folkdans istället, så att hon kanske kan lära sig engelska om hon får jobba med den. Okej. Okay.
Är man, alltså om man ska jobba utomlands, utanför Serbien, så måste man kunna engelska i alla fall. Här, här har vi. Om man inte typ ska jobba i Kroatien eller där. Ja, precis. Ja, vi kommer ner hit. Titta. Här kan vi släppa. Här kan man ta av sig dojorna. Kan man gå och ställa sig i vattnet här. Åh. Det här vattnet var kallt i alla fall, vill jag säga. Och det här uppe. Det var varmare. Ja. Oj, förlåt. Felix, ta av dig skorna annars, om du vill. Jag har strumpor, jag har såna här tygskor. Jaha, okej. Okay. Men om du tar av dig strumporna så kan jag lägga dem i min ficka och sen kan du ta på dig skorna igen. Fötterna torkar, vi sätter så här någonstans sen. Åh, vad skönt. Har de druckit? Jag håller på lite. Här brukar... Här brukar Tsatsu och Dragan... Och... Sitta ibland, var ibland. Var de inte törstiga? Mm, det, det fanns små firar i det här förut. Man kunde fira, man kunde fiska. Små som lillfingret typ. Har du druckit? Jag vet inte, visst är det lite värre än dag. Oj, jag ser en pucke. Det där är en hon. Hon, jag vet att det är en tjej. De gillar inte att det kanske står så mycket blött. Men Felix, ta av dig då, annars får du känna. Det är jätteskönt. Så tar jag dina strumpor. Nej, har vi inte. Då missar du något. Vi kommer gå hit igen. Ja, vi säger vi kan göra det, men vi kanske inte gör det. Kolla. Han vill klia sig lite grann. Hon. Hon, ja. Men jag tvingar mig pappa att gå ner i sådana. Lycka till. Låt henne lite. Tvättar, du får tvätta dem om baken. Kolla, han är alldeles smutsig om sina små, små tassar. Mm. Kom nu, nu ska jag bada. Felix, badar du honom? Där, badar du tassarna? Han är lerig. Ja, jag vet. Ska bära honom. Ska vi gå nu? Ja, vad ska vi... Nej, vi kan lite. Man kan inte sitta här för att vi kan se, vi kan sätta oss. Ja, just. Aj, hon gillar inte. Ska se vad man ska dricka här. Vad gör man? Jag var här någonstans. Oj, oj, oj. Gå till skjutsen nu. Det här, vad är det för något? Han är i alla fall tvättad nu. Nu har han tvättat de tussingarna. Ja, bra. Nej, vi måste inte anfalla. Och här var det lite varmare vatten. Ja. Det var lite, fått nog av det kalla vattnet. Här var lite varmt. Hör Felix, från den här bäcken där, den går jättelångt bort här. Där kommer byns dricksvatten. Jag vet inte om de tar någon vatten härifrån. Här uppe, lite bit här uppe, finns det en gammal romersk by. Alltså det var när romarna var här för 2000 år sedan. Ja, jag läste om det när jag hade sett det. Ja, så det, alltså, det är i princip stenruiner. Om någon borde göra utgrävningar. Jag vill gå dit. Ja, det kan vi göra. Ja, jag vet faktiskt inte. Vi får... Inte idag då. När man står på kullen tror jag man såg någon. Nej, en liten sån här glistra. En liten grej som lever i vattnet. En liten, jag vet inte vad den heter. Men... De är lite blodsugare. Ja, det är sådana.
Okej, har vi, nu ska vi, jag ska ta med på med dojorna och tvätta dem lite grann. Vi tar på dig dojorna och tvättar dem lite grann i vattnet här, så går vi tillbaka igen. Faktum är att jag spelade en video här med Tsatse, mig och Dragan, tror jag det var. Vi gick omkring den här floden 1978. Den videon, bandet, vet jag inte var det är någonstans. Det var jättekul att hitta den faktiskt. Och vi är lika gamla som ni är nu. Ja, nu har ni fått vara här på där de här två bäckarna möts. Det här är, kolla, det är varma vattnet här. Stoppa med foten här så känner man så här. Varmt. Kallt. Det är kylskåpskallt här. Här är lite mera badvattenvarmt. Eller hur? Det måste vara några graders skillnad. Ja, då kommer vi att ta. Och kolla om de vågar gå igenom. I det. Nej, då kommer vi att gnälla. Eller vågar de? Vänta. Ska jag ta det? Ja, där måste vi nog. Ser du, han, kolla, vi kollar på. Jag tar. Nej, låt det vara. Han kommer. Om du kommer hit så... Nej, Felix, han går i skog. Gå och ta honom innan han springer i gräset. Ida, ta på dig skorna och gå i vattnet med dem. Så kan de torka er. Här. Kan du ge mig dem där? Här, ta på dig den. Så. Fort innan det seglar iväg. Oj. Så. Kan strömmen ta med sig bovarna? Nej, inte nu, men när det regnar mycket, då kan du bära iväg en människa också. Det är så. Som igår. Ja, precis. Då ska man inte stå och vara här i närheten. Felix, vi ska titta om vi ser några fiskar här. Nej. Nu går och gömmer sig. Nej. Hopp. Ja, mina damer och herrar, det var inspelat i tjeckminska vildskogen. Ida, Felix. Vad heter lilla valpen, Ida, hos dig? Totta. Felix, vad heter valpen hos dig då? Mommy. Och jag, Gagarin. Det här, vad sa vi? Var det onsdag idag, eller? Hur var det? Ja, det är onsdag 16 juli. Onsdag 16 juli. Så, då har vi spelat in en dryga halvtimme video här. Ja, de kommer torka. Ja, nu har jag fått bada lite grann. Tvätta fötterna. Nej, de har fått tvätta tassarna. Som de är i. Nej. Ingen. Kan släppa honom där uppe i den samtidigt med namn. Då får de promenera lite grann. Nej, vi går tillbaka den vägen. Annars kommer vi, Felix, vi kommer gå vilse. Han blev rädd att bli lämnad ensam. Ja. Kom nu. Kom här, mamma. Kom hit. Ida, gå bara. De följer efter. Ska vi göra lite lyft? Vadå för något? Va? Ida, ta kameran. Ta lite foton på mig och Felix. Ja, gå upp då. Gå ur. Vi får hitta. Gå det. Det försvinner av sig själv. Ta kameran. Ta kameran och ta lite foto av din. Strunt i det där, det går inte att försvinna. Där, ta den. Och sen fotar du på mig och Felix och valparna. Vänta här. Felix, vänta då. Ida ska fota oss. Här. Ska Ida fota? Vi filmar Ida medan hon fotar oss. Sedan.
Nu har de fått uppleva ett litet äventyr. De älskar varandra. Och vi ska skilja på dem. Nej, men de kan vi inte göra ett, vad heter de, Götze? Nej. Men ja, Götze, men då blir de blir grannar med varandra och får komma och hälsa på varandra ibland. Ja, men gör typ ett avtal, men de måste... Jag sa det till pappa, hon kommer ändå aldrig göra det. Vi får se, vi får fråga Götze. Men annars tar vi tillbaka. Men Götze gick förbi faktiskt i morse när ni sov och sa det att hon gärna ville ha ett. Så jag kom hit så får du bekanta dig med den. Så de gillar sitt i skugga, Felix. Missar vi lite skugga, Felix? Då får vi vara skugga åt dem. För här nu börjar bli så här, jag tror att det blåser. Alltså. Det är, annars är det, så här värme brukar inte vara så trevligt. Kan jag gå tillbaka när jag börjar få lite huvud? Ja, det är för man ska med sig keps också. Kom då, då går vi då. Nej, det är... Gå bara. Är det jobbigt då? De orkar inte. Stackarna. De är inte så långa ben som vi, förstår ni? Ja, de måste få kondition. Nej, vänta Felix. Nej, spring inte, de blir rädda. De blir rädda att bli lämnade ensamma. Och se om de blir trötta får vi bära dem igen. Vi märker dem typ 30 sen eller börjar gå sakta. Vi går sakta. Nej, han är kan. Wow, värst. Han verkar lite sättare. Där var en brons. Det här äventyret kommer de komma ihåg hela sitt hundliv, eller hur? Han berättar för sin kompis. Ja, just. Ja. Ida, se till att gå inte ner den här leran nu, lervällingen. Ida, akta. Då gör man så här, man tar, hopp, går över sidan. Jag hoppar. Tänk att vi gick barfota när vi var små här, utan några skor. Nu kommer de inte åka skälla ikväll här, alltså de blir fastkedjade, de kommer vara så trötta. Ja, men det är bra trick, Felix. Fast vi behöver inte fastkedja dem. Ja. Ja, är ni hemma kan ni hålla ett öga på dem. Vi måste vänja dem via att ha fallit. Ja, vi måste vänja. Vi sitter under ladan där. Ja, vi sitter utan kedja. Okej, ja. Nu är det dags för mig. Okej, Ida, vi springer bara lite. Jag joggar lite. Klara? Färre, kör. Åh, vet du. Vänta. Du måste kommentera lite grann, Ida. Ja, ibland. Säg att vi checkminskar skogen. Checkminskar skogen. Nej, du måste förbi här. Ja, Felix,